Hej allihopa och välkomna till den här videon där vi ska få ur oss lite av vår frustration och våra aggressioner. Och om du delar de här känslorna med oss så hoppas vi att det också känns lite förlösande för dig att få titta på det här. Och om du känner att det kanske är du som har orsakat de här känslorna för någon annan, då kommer du kanske få chansen att be om ursäkt här till någon. Du kan alltid be om ursäkt i kommentarerna för eventuell olycka du har orsakat någon. Men Emil, välkommen! Tack så mycket, kul att vara här. Ja, kan inte du bara berätta lite för alla som tittar vem du är? Ja, men Emil Åker heter jag. Jag gör massor av olika saker, men jag föreläser en hel del om samkönat begär mellan män i konsten kan man säga. Om mina böcker och håller utbildningar med olika saker. Och har liksom jobbat med det i sådär 15 år, någonting sånt. Jag brukar liksom säga att jag leder, utvecklar, skriver och utbildar om liksom skärningspunkter mellan organisering, digitalisering och kulturarv. Vilket är en jätteflashig grej man säger som konsult istället för att rabbla upp allt man gör. Så jag gör det här. Men det låter bra. Det ser ut som att det går in på en slogan. Ja, liksom, men precis. Det här är min slogan. Ja. Och det här bokade vi efter att du kommenterade på en video som jag släppte här för inte så länge sedan. Ja, men för det var ju när du hade gjort en video om det här med folk som vill gå tidigare. Och jag kände att det finns mer vi kan prata om det. Och vad folk säger när de vill gå tidigare. För det finns ju liksom olika sätt att säga att man vill gå tidigare. Ett sätt är att säga: ursäkta Linnea, men farmor bröt lårbenshalsen på väg till förskolan och jag behöver gå tidigare för att hämta barnet. Eller, det är ju ett sätt att säga på. Men sen har vi de här som säger: men Linnea, jag har barn och jag måste hämta dem vid 15:30 så jag måste gå vid 2. Gör det någonting när utbildningen slutar 4? Och vi bokade utbildning för 3 månader sedan. Och jag har inte gjort någon som helst ansträngning för att ordna barnvakt till det här. Eller ens reflekterat över att utbildningen slutar klockan 4 och vi bokade den för 3 månader sedan. Jo men absolut, men det är nivå av respekt egentligen. Ja. Jag kan också tänka att jag fick en sån intressant kommentar på samma video på LinkedIn där någon skrev att men är det automatiskt fel att vilja gå tidigare eller automatiskt dåligt? Tänk om man lär sig fortare eller liksom inte behöver. Jag tyckte att det var en intressant diskussion. Alltså är det i sig ett problem att gå tidigare? Eller är det hur vi går tidigare vi vill ranta om här? Jag skulle vilja säga att det är hur vi går tidigare. För att ta ett exempel då. Jag var på en kurs förra veckan eller 2 veckor sedan i Uppsala och skulle då föreläsa i Haninge. Och för de som inte bor i Stockholmstrakten kan jag säga att det här är alltså 2 olika delar. Som det ena ligger norr om Stockholm och andra är en kommun som ligger söder om Stockholm. Jag var tvungen att åka genom Stockholm och byta tåg och hålla på. Och den här utbildningen skulle sluta 16:30 och jag hade tåg som gick 16:45 för jag hade också fått för mig att jag skulle föreläsa på... Ja, det var en lång historia det här. Men jag hade tittat fel på när den här utbildningen skulle sluta och hade varit liksom lite så allmänt kaotiskt. Och då sa jag det till de här att tyvärr, jag kommer behöva gå tidigare, jag kommer inte kunna vara med på den gemensamma middagen, jag kommer behöva gå ungefär 15:15. Det är en utcheckning 15:15. Behöver jag vara med på den? Händer det något då? Jag kan göra en extra uppgift liksom, men jag behöver ta det tåget så att jag liksom kan vara i Haninge i tid. Och det är liksom så som jag skulle säga att så att man kan säga det här. För att saker händer. Som sagt farmor kan bryta lårbenshalsen på vägen till förskolan. Barnen kan bli sjuka på förskolan. Eller liksom så här, det kan komma en rapport som du måste nödskriva till imorgon för att det kan vara saker kan hända. Absolut. Det är inte det som är problemet. Ett rör kan brista i ditt hem och du måste dit och hitta en rörmokare. Absolut. Eller din katt kan springa bort eller liksom vi kan rabbla upp hur många sådana här anledningar som helst. Men det som jag har problem med det är den här självklarheten. Den här liksom självbelåtenheten som folk har av att mitt liv och min tid är mycket viktigare än vad du är. Och när man då har haft en föreläsning, jag föreläser ofta bara endagar så här, en 9-16 föreläsning eller sådär. Och det finns ju en plan för vad vi ska göra. Det var ju det du var inne på i den här videon. Att, om du nu tänkte att ni kan sluta 15, då har ni slutat 15. Det finns ju inget självändamål i att hålla på till klockan 4. Nej. Bara för att. Men det är inte som amerikansk kurslitteratur.
Nej. Där man bygger extra sidor för man får betalt per sida. Ja. Utan vi tar ofta betalt för en hel dag. Ja. Så här, kan vi sluta 3 så hade vi slutat 3. Ja. Alltså så att, tro oss, hade man slutat 3 hade vi kunnat sluta 3 så hade vi slutat 3. Men det är också här, hur många, om vi börjar någonting vid 1, för ofta ska jag äta lunch innan. Och sen ska det vara en fikapaus någonstans, för du kan inte stå och prata i 3 timmar rakt upp och ner. Och det ska vara övningar och lite sånt här. Du behöver den här tiden. Sen kan ju jag känna de här utcheckningsövningar, reflektionsövningar. Nu kommer Linnea eventuellt slå mig när jag säger det här. Att jag inte riktigt ser värdet i dem alla gånger. Jag kan tycka att man kan skicka ett mejl med sina reflektioner istället. Men det beror helt på upplägget på kursen och vad det är. Om man då gör rena kurser som Linnea gör, eller i mitt fall ut och föreläser medelst PowerPoint. Vi kan också ha en diskussion om PowerPoint. Det blir en till video här kanske. Ja, liksom, om man då föreläser väldigt mycket så här baserat på PowerPoint och diskussioner. Här har vi en bild diskuterar den här frågan. Liksom. Så finns det ju en poäng med att så här, ja, men du måste ha en paus, det ska vara fika och, det ska, liksom, och du håller på till den tiden som är slut. Och sen är det också det att i mitt fall så är det ofta en uppdragsgivare eller liksom en chef som sagt, nu ska alla gå på den här kursen, vi ska ha den här och det ska sluta vid 4. För att det är det som är normalarbetstiden på en arbetsplats. Sen kan folk jobba deltid, det finns liksom andra så här saker. Men det är just det här, om du har ett obligatoriskt moment, som ofta de här utbildningarna som jag gör är, om man är på en skola, på skola utbildar mycket personal och sådär, eller utbildat på vårdcentraler, och det är att nu ska vi gå igenom det här, och sen tänker jag också att det beror mycket på vad det är för ämne. Det här är intressant. Kommer någon och föreläser om, inte vet jag, första hjälpen eller liksom hydraulteknik, jag kan ingenting sånt där, men det är så här hårda ämnen så att säga. Men kommer vi här då och pratar om så här mjuka ämnen, typ kanske jämställdhet, eller man pratar om pedagogik. Ja, då är det på något sätt som att det är inte lika viktigt. Och det är den respektlösheten som jag kan tycka är problematisk också. Att det finns liksom lager i det här. Att det ena handlar om hur du säger att du behöver gå. Men också hur du förmedlar det här. För det är en sak med att jag som enskild person behöver gå tidigare. Men jag hörde ett skräckexempel idag. Vill du höra det? En kollega till mig som berättade som var på ett webbseminarium. Det var en person som kom sent. Och insisterade på att de skulle ta om introduktionsövningen. För hon kom ju sent och missade vad alla hette. Titta nu på hur Linnea ser ut. Jag tänker mig att det här är ungefär så som jag såg ut när jag hörde det här i förmiddags. Det är liksom att människor har... Och det här, det är audacity. Ja, det är audacity. Alltså fräckheten i att begära att man ska ta om introduktionsövningen för jag missade vad alla hette, för jag kom sent till någonting digitalt. Det är så sjukt. Alltså, det är när du är sen, här är protokollet. Snabbt, förlåt att jag är sen. Viskare. Smyg in, sätt dig ner, försök och är det så att du absolut inte fattar vad vi pratar om, kan du absolut vara så här, ursäkta, vad är det vi pratar om nu? Ja. Men du kan inte vara så här, det var mitt fel att jag var sen, men du förväntas fixa det. Och alla andra förväntas ta konsekvenserna av det. Ja. Sorry, men va? För det är ju det här, handlingar får konsekvenser. Ja. Är du sen så är du sen. Så det jag tänker, nu skulle vi inte prata om det här med när folk vill gå tidigare, men jag vill bara ta upp det som ett exempel på den här attityden jag är ute efter. Den här självklarheten, självbelåtenheten i att jag har min sann, bla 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 bla. Och liksom... Och sen, för jag har olika saker också, för det du tar upp med de här människorna som vill att hela kursen ska sluta tidigare. Precis. Det är en sak med att jag behöver gå en kvart tidigare, en halvtimme tidigare, eller en timme tidigare, jag ska hämta barn i vad det nu är. Och det kan nu vill jag säga det här, det är absolut inget fel i att ha barn, det är absolut inget fel i att vilja hämta dem heller. Problemet ligger ju i när du förmedlar det som att din tid är viktigare än alla andras för att du har gjort ett livsval där du har barn. Det är inte så det här fungerar. Det är dina barn, det är ditt ansvar. Vill du hämta ditt barn 14:30, eller om du behöver det för du kanske jobbar i en stad och har dina barn i en annan, fine. Det är inte mitt problem. Du kan ju dock säga till mig, jag behöver och då kan du göra det på ett sätt där du liksom gör det med respekt för professionen och för kursen. Det är inte det vi pratar om här. Det vi pratar om är den här snofsiga, lite självbelåtna attityden som är det här där man liksom inte ens ser att det är problematiskt. Nej. Liksom, för att om en kurs ska hålla på till 4, då håller den på till 4. Och då kanske du missar hela sista kursblocket för att du ska hämta barn. Ja.
Och jag har ju börjat fundera helt seriöst på att skriva det i mina offerter. Att så här, kan deltagare inte delta till 4 så får de inte vara med, punkt. Och så kräva att det står inbjudan. Alltså jag börjar bli... Liksom, Okej, det börjar bli bittert här. Ja, jag börjar liksom bli radikaliserad åt andra hållet. Att jag är så här nu att... Nu får det vara nog. Ja, men alltså så här. Ja, har farmor inte brutit lårbenshalsen, då får du fan sitta kvar. Ja, men alltså... För att någonstans så handlar det om respekten mot oss som profession också. Att vi kommer dit och gör ett jobb. Och för det är just det här att folk kan betrakta det som att det här inte är så viktigt. Och i många fall... Sen ska jag säga att jag har också föreläst om vi ska ta ett annat så här tråkigt exempel. Jag föreläste en gång för, det här är lite känt för det var skrivet som i tidningarna, men jag föreläste för färdtjänstchaufför i Göteborg. Som inte fick betalt. Men som skulle få sparken om du inte gick på föreläsningen. Åh herregud. En lördag förmiddag. Ja. Och det finns tough crowd. 4 så det här är då som de kör färdtjänst och det finns 4, eller på den här tiden, det här är några år sedan, fanns det alltså, det är över 10 år sedan, men något sånt. Det fanns alltså 4 stycken upphandlade bolag som körde taxi eller färdtjänst i Göteborg. Varav ett av dem kör på ackord. Och andra där de är fast anställda och vissa timanställda. Alltså man hade helt andra arbetsvillkor, de här 4 i rummet då. Det var någon som hade åkt från Stenungsund, som alltså ligger norr om Göteborg, för det här. Obetalt på en lördag, men skulle då inte få köra färdtjänst om det inte gick med utbildningen. Och jag tänker på den film du släppte idag som handlar mycket om det här med vad man ställer för frågor om en utbildning. Nu kommer jag börja ranta om en helt annan grej här som irriterar mig, men det är det här med liksom beställarkompetens. Vad är det? Alltså, behöver vi ha en utbildning som slutar 4? Behöver det här ens vara en utbildning? Det är oftast den bästa frågan. Ja, alltså så om vi börjar den änden. Behövs det här och vad ska det vara bra till? Och för vems skull? För vems skull? Och hur har man förmedlat det här till medarbetarna? För medarbetarna vet att jag får inte köra färdtjänst, så jag kan inte försörja mina barn. Men jag ska sitta en lördag 2 timmar obetald. Jag kan alltså inte ens ta en körning på det här. Jag ska sitta 2 timmar obetald i en kurslokal. Jag ska få en macka. Och jag tappar pengar och det finns folk i rummet som får betalt och jag får inte betalt. Det här är också en maktgrej. Vilka får betalt för att gå på föreläsning inte. Nu börjar jag ranta om lite andra saker. Men jag tänker det liksom hänger ihop mycket med det här med förutsättningar för utbildning. För jag kan känna att många av de här människorna som tar det för givet att få gå tidigare. Då handlar det ofta ganska mycket om förutsättningarna. Att de inte har förstått hur viktigt den här utbildningen är. För att de här deltagarna som jag hade på den här kursen då, de ville inte gå tidigare. De var mest sura över att de inte fick betalt. De var sura på mig och tyckte så här, för jag var där och pratade om hbtq-frågor och då var de så här, men är det verkligen rättvist? Jag bara, nej men vad ska jag göra? Ska jag ge er mitt arvode? Liksom. Det funkar inte riktigt. Nej, alltså det löser ju inte det riktiga problemet, vilket är att de har en kass arbetsgivare. Nej, och det är ju det här jag menar. Och det här varför jag tar det här exemplet just för att det här blev omskrivet. Så det är liksom ett offentligt grej som folk känner till. Man kan googla på det här i Göteborgsstad. Men jag kan ta upp det som ett exempel just det här. För att det är mycket handlar om förutsättningar. Vad har man för förutsättningar i utbildningen? Om folk förstår att utbildningen är viktig. Om det nu ens ska vara en utbildning eller en föreläsning. Ska den verkligen sluta 4? Det är också en sån här grej. Men om vi antar att vi har betat av det här. Det finns rimliga skäl. Vi tror att utbildning faktiskt är lösningen på någon typ av problem som vi upplever att vi har. Vi har diskuterat innehållet, hur mycket tid som behövs och kommit fram till att tiden fram till 16 behövs. Och nu är vi i situationen där du vill gå hem tidigare. Och det är där problemet kommer med de här mammorna, för det är oftast mammor. Nu generaliserar jag, men de som din upplevelse och erfarenhet är min upplevelse och erfarenhet är att det är bortskämda medelklassmammor. Det är inte en ensamstående morsa som bor i Bergsjön. Nej. Liksom. Om det nu är någon som tar åt sig av det här, så vet jag inte vad vi ska göra. Men om du känner dig träffad du kanske inte har gjort det här själv. Du kanske är världens trevligaste medelklassmamma. Eller så är du en extremt oartig man som brukar hämta dina barn också. Det är inte så att vi påstår att de här människorna inte heller finns. Nej. Det är bara en erfarenhet som du har. Ja. Alltså just de här, alltså det finns ju många slag här, men det som jag baserar det här problemet på är de här bortskämda medelklassmammorna i liksom villaförorter.
förorten som inte gör någon som helst ansträngning för att lösa den här situationen. Nej. Utan bara ser det som självklart att de som nu har valt att skaffa barn och som har valt att bo i den här villaförorten som ligger en timme från där jobbet eller vad det är, eller ens en kvart från det jobbet. Men de måste ju hämta barn 15 eller 14.30 för att, någonting. Och som en del kanske de jobbar deltid, inte vet jag, men det är den här attityden. Den här liksom, det här kundtänkandet på något sätt. Att det är så självklart för mig, eller för de här personerna då, snarare att de ska få gå tidigare. Och att det finns liksom en tankefigur här som är ganska problematisk eftersom att det handlar om att på något sätt sätta sig över andras tid och liv och värde. Och som sagt det kan finnas hur många skäl som helst, men om det nu inte finns med andra skäl utan bara är som så att man antingen använder barnet som en ursäkt för att få gå tidigare, vilket kan hända, men eller bara så här inte har gjort någon ansträngning för att lösa situationen. Jag tror inte att barn avlider av att bli hämtat senare. Men också här, det finns ju i fallet med de här bortskämda medelklassmammorna så finns det ju oftast en till förälder. Eller det finns lösningar att ta till. Och bor man i Djursholm så har man råd att anställa nu är jag lite elak här. Men med största sannolikhet. Du kan lösa det här. Det finns säkert någon student som du kan betala för att hämta ditt barn och hem med dem. Alltså, nu uppmuntrar inte jag till den typen av gigekonomi heller egentligen. Men bara så här. Du bara menar att det hade inte varit omöjligt att lösa det här. Det hade inte varit omöjligt att lösa det. Och är det omöjligt att lösa det, ja men då kan du förmedla det på ett annat sätt än att fnysa och vara så himla självupptagen. Och bara begära att få gå tidigare. Och jag hatar inte barn, jag är kritisk. Jag är inte barnhatare, jag är föräldrakritisk. Okej, jag älskar barn. Det kanske jämnar ut sig. Alltså, jag älskar barn också. Föräldrar däremot. Det är så himla blandat. Jag vågar inte ens öppna den ormburken. Men det jag tänker, om vi tänker, för nu har vi pratat om de irriterande och frustrerande människorna som är respektlösa. Jag tänker att det finns en annan aspekt av det här också. Och du var inne lite på det, det vill säga, vad är det för sorts utbildning? Måste du vara där? Vad är innehållet? Som sagt, du skulle kanske inte gå tidigare från en HLR-utbildning. Men du tänker att den mjuka utbildningen eller vad det nu är för någonting, den kan du gå tidigare från, det spelar ingen roll. Men jag kan också tänka att det beror på vem som har skickat dig. Alltså är du skickad av din arbetsgivare, är det obligatoriskt? Ja, men då kanske man inte kan gå tidigare hur som helst. Därför att jag som kursledare, om jag skickar in papper där det står att du var här och du missade en timme och du därmed inte kan en av de viktiga arbetsuppgifterna som jag skulle förmedla till dig under den här dagen. Vems fel är det om du gör fel då på jobbet? Känns som att det är mitt. Det andra är att om du vill ha någon slags certifikat eller intyg av något slag. Du vet, att nu, jag kan det här. Ja, men då kan du ju inte gå hem hur som helst. Utan det är klart, om du går på en föreläsning för att du tycker det är spännande. Alltså du anmäler dig, betalar 200 spänn. Åker på din lediga söndag till någonstans och lyssnar på en intressant föreläsning. Då kan du gå när futsingen du vill. För det är inte det vi pratar om. Utan det är frivilligt. Det är inte kopplat till några yttre krav. Det finns inga andra beställare. Du kanske kan göra personen som håller föreläsningen. Du kan göra personen upprörd eller liksom vara otrevlig mot personen, vilket är onödigt. Men det sker ingen annan skala. Jag tänker också, det är skillnad på, precis som säger, de här öppna föreläsningarna som man har hållit. Och jag vet när man går på en utbildning i till exempel någon metod, eller om jag var på en utbildning i motiverande samtal en gång. Och det var någon som så här kom och gick, var tvungen att gå lite tidigare och sådär. Fick då ett diplom där det stod att personen hade inte varit med på hela kursen. För det är just det här, när du ska lära dig en metod eller när du ska lära dig någonting. Och det är det här jag menar med hårda och mjuka frågor. För folk förstår ofta att ska du gå en kurs i Excel eller programmering eller något sånt där. Ja, men det är väl en sak. Men när man ska lära sig sånt som folk inte, alltså det är en helt annan video också. Men det är skillnad mellan åsikter och kunskap. Alltså du vet, sånt som folk betraktar som ideologi eller åsikter snarare än kunskap. Där blir det ofta det här mjuka. Alltså framförallt om man pratar om till exempel diskrimineringslagen. Eller diskriminering. Eller sådana saker. Precis. Eller sånt som är mjukt och fluffigt. Då är det på något sätt mycket lättare att gå tidigare. Och här tror jag också att det finns ett problem med sådana som mig som
föreläser bara by PowerPoint. Inte riktigt bara, men alltså, du vet, skillnaden i att göra det och att ha lektioner där du gör faktiska saker. Det beror ju helt på vad det är du ska göra naturligtvis. Men alltså, för att, är det en diskussionsövning eller ska du liksom inte vet jag, måla ett hus som examination eller alltså uppgift så. Och där tänker jag att om vi ska vara lite självkritiska som föreläsare också, det finns en poäng i det. Men också det här, vad lägger vi mellan klockan 15 och klockan 16? Ska vi lägga den allra viktigaste biten av en utbildning 15 till 16 när folk ändå har lågt socker och vill gå hem och sitter där och ändå rita blommor i sitt block? Sånt gör jag. Och det gör jag hela dagen. Drömmer om att få gå hem liksom. Jag gör det hela dagen också, men framförallt med 15 och 16, men det är så här. Vad ska jag äta till middag? Och så kommer Linnea och bara, och nu ska vi komma med det absolut viktigaste pedagogiska tipset. Och bara, Alltså det är ju, så jag tänker det är också nej, men en så del. är det ju. Men alltså jag tänker att mellan 15 och 16, det är där vi knyter ihop säcken. Ja. Så visst, om du missar det är inte den värsta delen att missa. Måste du gå så går världen inte under liksom, nödvändigtvis. Det beror ju på. Men jag tror också att knyta ihop säcken kan pedagogiskt fylla en viktig funktion. För det är där vi kanske märker om vi har missförstått någonting. När vi börjar sammanfatta och checka av i gruppen. Och vad är det vi har gjort idag? Och vad kommer du ihåg? Och vad kommer du ihåg? Och vad tar du med dig? Och liksom, om det ligger något gräsligt kunskapstest så ligger det antagligen mellan 15 och 16. Så det kan ju också vara lite känsligt om det finns ett sånt. Det är klart att liksom de där sista 5 minuterna där jag säger tack så hemskt mycket för att ni kom och det var så roligt att vara här idag. Och det gör väl ingenting om man missar. Det är en trevlighetsgrej. Men om som sagt det fanns ett examinerande moment, det kanske var en redovisning sista timmen, då är det ett problem. Nu ska jag ta ett exempel på det som gjorde mig förbannad på det första gången. Det var en kurs jag gick där det var examinationer. När folk gick efter sin examination, så att vi hade 9-4, varje grupp skulle examinera och folk går när de är klara. Ofta med just attityden jag ska inte barn bla bla bla. Så vi som hade examination sist på dagen var det bara vi kvar och vi hade behövt sitta och lyssna på alla andras examinationer genom hela dagen. Det här är också kritik som jag lägger på läraren, ska jag säga, för jag tycker det här var ett idiotiskt upplägg på den här grejen överhuvudtaget. Ha 2 dagar med gruppredovisningar mellan liksom 9-4. Alltså jag är så här, jag tycker alla som gick borde få underkänt. Men det hade jag gjort med att vara lärare. Men jag har en annan fråga där på det. Vad känner du inför människor som bara men jag måste ju gå på det här mötet mellan 11 och 12? Jag tycker att det är samma princip. Alltså, jag tycker nämligen att det här är värre på något sätt. Gå tidigare eller mötet? Ja, det här mötet. Mötet är värre. Jag skulle säga att det finns ett antal saker där gå tidigt är en av dem som gör att jag inte nödvändigtvis känner att jag kan godkänna dig på kursen. Förutsatt att det i huvudtaget är relevant huruvida vi ska godkänna folk på kursen eller inte. Det är närvaro. Närvaro är om man kommer i tid, om man är där och när man går hem. Om du måste gå iväg mitt i planerat, då blir jag ganska upprörd. Om du har bokat ett möte mitt i kursen utan att veta hur det kommer påverka. Och du kanske tänker, men det drabbar ju bara mig. Men det kanske drabbar gruppen, för du kanske är mitt i ett grupparbete eller en paruppgift. Eller mitt i en redovisning du ska göra. Eller, och som sagt, du vet ju inte om det här kanske var den viktigaste delen av dagen. Där du råkade boka ett möte, för du har inte kollat mig innan. Men det är också en del av det respektlösa, kan jag känna. Det är inte bara den här attityden som du beskriver, utan det är snarare att säga det när du kommer. Ja. Eller 30 minuter innan du går. För hör du av dig till mig innan. Och så säger du så här: hej Linnea, jag vill jättegärna komma på din utbildning. Jag tycker det verkar superintressant. Jag har sett fram emot det här. Men, krux. Jag behöver springa ifrån och ta ett 30 minuters samtal mitt på dagen. Eller jag väntar läkaråterkoppling för mitt barn. Eller jag kan verkligen inte hitta en barnvakt. Jag har försökt. Går det att lösa? Ja, men precis, för då hittar vi en lösning. Alltså jag är inte kinkig på det viset.
Utan då kommer vi liksom, då kan vi komponera det med, okej, men under vilken tid? Jaha, men då kan jag kanske stuva om lite så jag inte lägger någonting där åtminstone gruppen inte drabbas. Behöver du komma hem tidigare? Då kanske du får med dig en hemuppgift som du måste skicka till mig för att komplettera då för att jag ska kunna godkänna dig etc. Så att det kan jag ju jobba med. Utan det är ju den här, jag tyckte inte ens att det var värt att höra av mig till dig och i förväg och bara ens informera. Inte, alltså, fråga föredrar jag, men inte ens informera om hej bara så du vet. För då har jag också möjlighet att säga, vet du vad, om det är så, då kanske det är bättre att du inte kommer alls. Jag tänker att det finns två aspekter i det här. Det ena handlar ju mycket om så här, ja, men vilken attityd har du när du förmedlar det här? För som sagt, det kan ju vara som så att det kan ju, alltså, du kanske har fått besked samma morgon om att nu måste vi ha ett krismöte för halva Västerås är torrlagt. Men då kommer vi till min nästa fråga. Ska du ens gå på den här utbildningen då? Om du vet att du ska ha det här telefonsamtalet eller halva Västerås är torrlagt eller vad det är. För frågan är A, kommer du kunna koncentrera dig? Kommer du delta? Nu är jag en sån person som ibland sitter och kollar mejl och sånt på föreläsningar. Jag vet vad vi kan prata om det också. Jag tänkte vi skulle ta det som nästa. Det där kan en annan gång. Ja, men jag tänker alltså lite grann här. Och sen beror det på hur man gör det naturligtvis. Jag kan också ställa frågor och vara aktiv. Och samtidigt, det är bara som jag gör på en kurs förra veckan. Det var så här krisläge. Så jag tvungen att svara på lite mejl och så här diskutera. Men ibland så är det ju verkligen det här som är frågan. Om du nu inte kan vara med sista timmen eller sista 90 minuterna av en heldagsutbildning, ska du ens gå den då? Alltså, för det är lite grann, vad är värdet? Och då är vi inne på det här igen. Är du där för din egen skull? Eller är du där för din chef har sagt det? Och vem betalar? Det tycker jag är den centrala frågan. För är det en öppen föreläsning på ett bibliotek? Tycker du att jag är tråkig efter en kvart så gå. Du kan ju göra det lite diskret kanske. Du behöver inte göra det som här. Precis. Har du själv betalat för en utbildning, då är det också du som får ta den smällen. Men om din chef har bestämt att nu ska Linnea gå på den här HLR-utbildningen, alltså hjärt- och lungräddning, och så går Linnea 90 minuter innan utbildningen är klar. Alltså det är ju nästan så här troligt att huvudman höll på att säga. Alltså det är liksom, och det är respektlöst inte bara mot mig utan också mot din arbetsgivare. Och det är också de andra deltagarna. Och sen, så det är liksom det här att det är liksom, det smittar ju. Det är också det att det blir den här, för det som jag kunde reagera på den här utbildningen som jag var på, eller den här examinationen där alla gick tidigare, är ju det, har en person börjat gå tidigare så gör alla det. Även de som inte hade tänkt det från början. Ja. Även de som inte har några barn. För sånt här smittar. Och det är liksom, så det är sånt här det handlar om. Att just skilja på behov och vilja. Absolut. Alltså så här, behöver du eller vill du? För det är inte samma sak. Men jag tror så här, får du veta på morgonen att halva Västerås är torrlagt, så skulle jag tänka mig att du inte åker på kurs. Utan att du hör av dig och säger, hej, vi har en kris på jobbet. Ja. Jag behöver ta tag i det. Ja. Det är prioriterat. Ja. Kan jag boka om? Ja. Kommer det fler tillfällen? Ja. Hur löser vi det här? Men sen kan det hända under dagen. Ja. Alltså, och då kanske jag åker, alltså jag kanske får ett samtal 2 timmar innan kursen är slut. Du måste komma till förskolan nu, ditt barn håller på att kräks. Då är det ju bara så. Ja. Och det är ju en helt annan sak, för det är en akut händelse under pågående kurs. Så jag tror återigen, visste du för 2 månader sedan när du bokade den här utbildningen att du tänkte åka tidigare, du har bokat ett tidigare tåg och så vidare. Då är vi inne på liksom saker som gör mig upprörd och som jag upplever som respektlöst. Kommer du in samma dag fast du vet att någonting har hänt och du kanske måste gå tidigare. Det kanske inte är det bästa beslutet. Det kan man ju inte säga liksom, alltså för alla. Men det är absolut värt att fundera på. Kommer jag lära mig någonting? Kommer jag kunna ta till mig någonting idag? Eller är liksom... för det tänker jag är det centrala. Kommer du få ut något? Sen tänker jag också på, man kan inte styra SJ, man kan inte styra när tågen går. Nej. Men ofta om du bokar de där tågen när du ska på kursen och du vet 2 månader tidigare tåget går prick 4 och nästa tåg går 23.30 eller 8. Alltså det finns ju sådana förutsättningar. Då kan du också höra av dig och säga det. Att jag måste antingen åka vid 16 eller
7:30 på kvällen. Hur viktigt är det att jag stannar? Ja, Precis. för det är inte det som är problemet. Alltså, Nej. för att vi förstår ju att folk inte vill sitta på en kursgård eller på i en tågstation. främmande stad i 3 timmar och vänta på tåg. Nej. För så jäkla kul är det inte. Nej, och ingenting är öppet till 23 i Värnamo. Liksom. Nej. Så att, var ska man sitta? Ja. Nej, men liksom så här, så det har man ju all förståelse för. Och det kan jag ju känna som föreläsare ibland också. När man blir bokad som föreläsare på ställen. Mm. Och sen inser man att det finns inga tåg och så måste man ta ett antingen nattåg. Det här är en helt annan grej det också. Men det är just det här. Återigen då så är jag liksom inne på den här materialiteten och förutsättningarna för saker. För det tycker jag är viktigt att prata om. Att så här, det är därför jag sa det här att mitt problem med de här bortskämda medelklassmammorna där det finns förutsättningar för att lösa saker. Alla har inte förutsättningar för att lösa det här. Och de kanske måste åka buss i en timme till förskolan för att hämta sitt barn. Det är helt fint. Förmedla bara det från början. Men det är den här självupptagenheten som är problemet. Och också det här med att ja men okej, det går ett tåg vid 4 och sen går nästa tåg 18:30. Hör av dig. För du har ju omöjligen... Eller okej, det finns väl människor som bokar tåg samma dag, men då får man skylla sig själv lite grann, kan jag tycka. Ja, du borde ha bokat tåg ett par dagar innan med tanke på att du måste vara säker på att det också kommer finnas tågbiljetter. Ja. Och därmed så borde du ha vetat tillräckligt god tid för att höra av dig och säga hej, här är situationen. Ja. Och som sagt, jag har inte emot att skicka hem dig med en hemuppgift, men jag ska också berätta att hälften av dem jag skickar hem hemuppgifter skickar inte in dem. Nej, så tar de inte gör. Och därmed så blir de inte godkända. Det har jag aldrig gjort. Nej, men i mitt fall så betyder det att då blir de inte godkända, utan då måste jag ju meddela kursadministrationen eller närmsta chef eller beställare eller vem det nu är att den här personen genomförde inte hela kursen, har en restuppgift. Om personen väljer att lämna in restuppgiften så kan personen bli godkänd, det är inte kört för alltid. Vi kan också boka in ett helt nytt tillfälle där personen då får stanna hela kursen. Men i nuläget kan jag inte med gott samvete säga att du kan det här som du skulle kunna. Men jag skulle också vilja lyfta en till. För det finns faktiskt ett scenario där det är arbetsgivaren som är problemet. Ja. Och det är när de inte vill betala för en övernattning. Så att de vill att de ska åka hem. Trots att de tycker att det är en jätteviktig kurs. Och de måste absolut gå. De har absolut skickat dem. Och det är liksom så otroligt. De får inte välja om de vill göra det här eller inte. Men de måste gå en timme tidigare för att annars så måste de övernatta en natt. Och det är ingen som har lust att betala för. Och det är ju liksom respektlöst all the way around. För då blir det ju liksom till respektlöst mot medarbetaren som ska kuska en hel dag fram och tillbaka. Kanske åka ganska långt dessutom och skulle kanske förtjäna en övernattning. För mig som ska hålla kursen och ska försöka få ihop det här då med 3 personer från en annan stad som inte får sova över. Som därmed måste gå tidigare. Och liksom för resten av gruppen. Som kanske, jag vet inte, har löst det här på något annat sätt. Jag tänker också att eftersom att min erfarenhet är att det här ofta sker i offentlig sektor så är det också respektlöst mot skattebetalarna. Ja. Kan jag tycka. Alltså, det är så här, alltså den här dumsnålheten som folk håller på med. Ja. Att så här, ja visst det går tåg mellan Västerås och Stockholm om vi tar det som ett exempel. Det är, alltså, för det gör det ju rent konkret. Men det är också den här, vad får personer ut av det då? Ska folk sitta och åka på de jäkla tågen och sen gå upp svintidigt för att vara på Stockholm klockan 9? Eller ska de bo på hotell? Alltså det är också det här liksom arbetsmiljötänket kring det här. Och den här dumsnålheten som finns som man ofta stöter på. För det är ofta det som är problemet när man gör sånt här. Att det finns en sån dumsnålhet och att chefer ibland är så här, ja men vi skickar Linnea på den här kursen i Tjotahejti och så alltså, och så förklarar vi inte för Linnea varför hon ska gå på den här kursen, varför det är viktig. Och det är också en sån här grej som jag som om vi ska prata om arbetsgivares ansvar så tycker jag just det här att förmedla varför. Absolut. Liksom, varför är det viktigt? Varför ska du gå på kursen? Är det du som medarbetare som vill gå på kursen? Förmedla för din chef att det är viktigt. Alltså, varför är det här bokat? Jag tänker just på det här, ska det ens vara en utbildning? Men också, alltså, ska du ens på den här utbildningen? Ska du ens på den här utbildningen? Nästa fråga. Det är liksom så här, alltså, det finns många sådana här frågor. Och om det är någonting som jag tycker vi behöver prata mer om överlag, så här beställa-kompetensen. Som ofta grundar sig i de här frågorna. För ofta, alltså, nu ska jag vara lite raljant när det kommer till offentlig sektor, men ofta vill offentlig sektor ha, de ska jobba med jämställdhet eller med mjuka frågor. Då vill de ha en inspirationsföreläsning. 45 minuter på lunchen med en macka.
Och dessa 45 minuter, som helst ska vara en halvtimme plus frågor, ska lösa alla problem. 12 till 12:45 med macka så ska du lösa hela den här genom att du ska inspirera. Jag kan hålla en lång rant om jag tycker om inspirationsföreläsningar, men min poäng här är just det här. Vi skulle eventuellt kunna göra det i tandem. Ja, vi kan göra en film om inspirationsföreläsningar. Men grejen är just det här. Där har vi problemet. Alltså när man inte har gjort grundresearchen kring vad det är man faktiskt vill prata om för någonting. Ja. Och frågar, är de här medarbetarna ens oinspirerade att jobba med jämställdhet? Eller har de inte förutsättningarna? Ja! Är det som så att för ofta får man de här policydokumenten och så ska man vara så här. Ja, och i policydokumentet står det att ni ska vara den mest jämställda kommunen i Sverige 2030. Så finns det ingen som helst strategi för hur det här ska gå till. Utan det ska bara ske med så här god vilja och vaselin. Och entusiasm. Och entusiasm. Ja. Liksom. Och det är sånt som också jag tycker man behöver prata om när man pratar, alltså nu när vi rantar och sånt här. Att just det här att det finns sådana problem också. Som, liksom, som jag ser återkommer. Och där det finns en utbildningströtthet hos deltagare. För det är så här, nu kommer det någon konsult igen som ska prata. Eller nu kommer någon sån här före detta elitidrottare igen som ska prata i 2 timmar om hur den minsann har lyckats. Och hur det går att applicera på att jobba på den här statliga myndigheten som gör batterier eller vad det är för någonting. Ja. Eller någon som har varit missbrukare som inte är det längre. Och det är också väldigt inspirerande. Ja. Eller någon som har bytt bana eller jobb eller har en funktionsnedsättning och lyckas i livet ändå. Eller vad det nu är. Men det är lite som de här arbetsgivarna, om jag ska få vara riktigt elak, som du vet så här. Ska hantera den dåliga arbetsmiljön med att man ska ha ett party när man bjuder på pizza. Istället för att höja lönerna, skaffa höjsänkbara skrivbord, anställa en person till. Jag skulle eventuellt hellre ta pizzan än inspirationsföreläsningen om jag behövde välja. Ja, men det är just det här när man på något sätt vill lösa allting genom de här punktinsatserna. Istället för att just prata om... Och så det jag menar, för att återkomma till de här bortskämda medelklassmammorna, så är problemet det att de kanske har den här attityden också väldigt mycket. Nu blir det så här försvara av dem också någonstans. Men jag tror det kan finnas en anledning att folk har den här attityden. Att man är så jävla trött att gå på ytterligare en utbildning som man inte förstår varför och vad den ska vara bra till. Och att återigen, förutsättningarna kring de här utbildningarna måste bli bättre. Man måste förstå varför går man den här utbildningen. Man som chef måste förklara, och ibland är det som så att du kommer ha medarbetare som absolut inte vill jobba med jämställdhet eller hbtq eller vad fan det är för någonting. Men då är det viktigt att du som chef också går på den här utbildningen. Det här är en annan grej som jag har när man gör på en arbetsplats och alla ska gå på utbildning förutom receptionisten som måste sitta där. Eller städpersonalen. För då har man också värderat. Stäng vad det nu är för någonting. Museet eller skolan eller vad det är. Även receptionisten och städarna ska gå den här utbildningen. För de är anställda där. Om du nu inte har en upphandlad städfirma som inte är anställd. Men det är liksom en annan grej. Ganska vanligt dock. Ja, men absolut, jag förstår principen. Vaktmästare, receptionister. Vem det nu är. Jo men alltså, så är det ju. Och ibland så, det är just vilka är alla? Ja, vilka är alla? För det är också den här grejen som jag kan känna, är det verkligen relevant för alla på den här museet eller skolan eller vårdcentralen att gå den här specifika utbildningen? Precis, det där är ju, alltså som sagt, det finns många intressanta punkter här. Och jag tror att mycket av det vi är inne och berör i vår frustration är ju egentligen det jag tycker om att prata om som förutsättningar för lärande. Alltså förutsättningar för lärande är ju liksom en kombination av vad som händer i rummet, alltså vad jag kan ställa till med, gruppdynamiken. Det är mina personliga förutsättningar, hur jag mår idag, har jag sovit, har jag ätit frukost, är min mage okej, har jag ont i huvudet, alltså är jag intresserad av det här. Och så finns det runt omkringliggande förutsättningar. Som vad är min chefs attityd till att jag är här, vad har jag fått för information i förväg. Hur tidigt i morse var jag tvungen att gå upp för att komma hit. Så hur pigg är jag just nu? Hur bra är fikat på den här? Hur bra är fikat? Precis. Snåla inte på fikat. Snåla för guds skull inte på fikat. Nej, och jag vet att jag brukar propagera för att det ska finnas en fruktkorg hela dagen. För eventuella blodsockerfall. Men det kan någon tycka, det kan vara väldigt så, oj, inte det lite dyrt? Och jag är så här, men om de inte orkar lyssna på mig och vi inte ger dem en banan eller ett äpple eller vad det nu är för någonting. Och de inte lyssnar på mig därmed under liksom, tills de får fika eller lunch då.
Vad kostade det? Och det här är också men så det här, går inte att mäta. Nej. Och därmed så är det svårt att prata om. Men förutsättningar för lärande i alla fall. Liksom, det finns ett ansvar hos alla inblandade. Ja. Chefer, kollegor, den som utför, de som är med på utbildningen. Alla. Att skapa optimala förutsättningar för lärande tillsammans med kursledaren. Och ju fler människor som tar det ansvaret, ju bättre resultat av utbildning får vi. Ja, nej men absolut. Jag tänker att vi måste nästan stoppa här innan vi hittar på ett nytt ämne att ranta om. Men om det här var lite liksom förlösande för dig att titta på och du kände att fan vad härligt att Emil kommer och är upprörd och rantar. Då tycker jag att du ska trycka gilla på den här videon. Kanske dela den med andra vänner som behöver ventilera sin frustration kring liknande ämnen. Och vill du se mer videos med mig där jag pratar om hur man ser till att det blir bra meningsfulla kurser, vanliga fallgropar man kan hamna i, hur man kan skapa förutsättningar för lärande med mera. Då tycker jag att du ska prenumerera. Några sista ord, Emil? Ja, nej men också det att om ni vill att jag ska komma tillbaka och ränta mer hos Linnea så kan ni kommentera det i kommentarsfältet också. Så kan vi göra fler videos om inspirationsföreläsare och bortskämd medelklass eller vad vi nu kommer på för någonting. Skriv gärna vad ni vill att vi ska ranta om också. Ja. Så vi vet, så vi inte rantar om fel saker. Ja. Man kan också boka mig bara för att komma och ranta hos er arbetsplats om ni behöver någon som gör det. Motsatsen till en inspirationsföreläsning. Ja. Pessimistkonsult. Frustrationsföreläsning. Ja. Gud vad smart det är. Det vill jag ska börja med. Frustrationsföreläsningar. Det samlar upp all frustration i rummet. Ja, precis. Det är förlösande. Ja, jag tror det. Ja. Ha det så bra. Hej. Hej.